dan Gloria. Skymning sänkte neder över våra trötta sinnen. Kom och djup i våra leder, vilas balsam, och kom. Det är skönt att vila efter dagens strider, och låta tanken ila hän mot bättre tid. Där du som binder fria anden när ur hjärtats djup han talar, usla kallprat drag för handen bort till dina granna salar. Ja, jordens kungar skulle abdikera och ministrarna resignera, om blott det kunde så vi ruera av sig själva och lite mera. Nu kommer det en glunt här där vi inte nyktrar någon av oss. Den heter Nattmarschen i Sankt Eriks gränd. Ja, just det. Ja. På höger om rätt så ljus och bäckande mörk ut i natt. Samma. Vem var är vi? Vet du fan vad jag fått för en hand? Det svarar strax. Varför står han och lurar så sent? Någon så tokigt. Hur så? Det är pumpen. Ber om ursäkt vad det hela med. Arm i arm fram och kors och vind i stråk. Jag var dum som hårdde styrning. Jag var hårdig till Eriks regata. Mörk och smutsig, kall och våt. Jämna steg, tack. Du tår du vårt med. Du packar knuten. Du har hård ut ruten. Du. Aj, oj, blanda smutsen. Ligger du mot jag och du. Jag så får det till slut med all världslig fröjd. Hur man än balanserar så bär det omkull. Och till rännstenens djup från salongens höjd är ett tuffhet vi drog. Sen man väl är full. Och det verkvärdigt och vad man fann där det. Och hur svårt det så tar sig att komma upp. Ja, den tyngdagen fläskar på alla sätt. För att rättskicka nera vår arma kropp. Hör du branta så på tomgrån står. Och det hjälpes det kom som från sked. Du ska få dig ut som till stort vann. Och om du halar och så ut i dig. Hedersländ, ett tag, något alls är svär. Din belöning blir stor om och sen. Du ska bli en båt i ditt varje värld. Du har stann. Superbra! Superbra! Fantastiskt! Nej, men det märks att det behövs inte. Åh, vad bra!
Det är som vill se på den här.